God morgon mina kära vänner. Idag så ska ni få hänga med mig hela dagen. Och jag tänkte också att jag skulle svara på frågor som ni har ställt. Jag plockade ju björnbär. Så jag tänkte att jag ska äta några till frukost. Häller på lite i mat. Och så kör vi lite socker. Jag vet inte om det här är gott. Jag har aldrig testat det. Men jag brukar ha så här grädde och socker till jordgubbar. Och det brukar vara gott. Så jag tänker att det här borde också vara gott. Ska vi köra första frågan? Jag har sparat dem här på mobilen så att jag enkelt kan ta upp dem. Hur trivs ni i nya lägenheten nu när ni har hunnit bo där ett tag? Vi trivs väldigt bra. Jag är så himla glad att vi flyttade. Jag älskar området vi bor i. Och det är så himla lyxigt att liksom så bara gå utanför entrédörren och ha jättefin natur runt omkring sig. Det är verkligen superlyx när man bor i lägenhet och liksom inte har samma möjlighet till en fin utemiljö. Och den här lägenheten är så jävla mycket bättre än vår förra. Det är så här massa små saker som man har märkt hur himla dåligt det var där vi bodde innan, som vi inte ens tänkte på när vi bodde där, för att då bodde vi ju där och då märker man inte såna grejer. Liksom bara så här, att ha ett eluttag i badrummet, jättelyxigt. Att inte ha mögel i badrummet, jättelyxigt. Att ha ventilation som fungerar, mycket lyxigt. Just det här med ventilationen har jag märkt så extremt mycket sen vi flyttade hit, hur dålig den var ju förra lägenheten, för bara såhär, det är typ lättare att andas. Jag är inte alls lika så här, typ täppt och förkyld som jag var innan, vilket jag var typ hela tiden innan. Det har jag inte direkt problem med mer. Och det blir heller inte lika varmt, alltså lägenheten håller sig relativt sval. Även fast den ligger i samma läge som den förra och har så här ett stort glasparti där solen står på hela dagen. Så egentligen så borde det vara samma. Men man känner det att det är liksom ett flöde i lägenheten med luften. Det borde egentligen ha varit bättre på förra stället, för där var det också så. Där hade vi fönster på båda sidorna så man kunde liksom skapa ett drag genom lägenheten genom att öppna fönsterna. Men även fast man kunde göra det där så är det mycket bättre flöde och drag här. Så det märker jag liksom mest skillnad på. Det enda som så här är negativt är att vi bodde ju bättre på ett bättre läge om man tänker typ så här bussar och förbindelser. Bussen gick ju väldigt mycket mer ofta där vi bodde innan. Det var lättare att ta sig till ställe och det var också bättre busslinjer. Här går bara en buss. Den går inte alls lika ofta och det här är lite mer utanför stan. Men det är liksom inte hela världen. Det fungerar ändå. Men man blev lite bortskämd innan när bussen var liksom precis utanför och gick typ så här en gång var femte minut. Och det var lite lättare att ta sig till stället. Men det positiva uppväger ju liksom det 1000 gånger om. Och jag trivs skitbra här. Jag kan bo här livet ut liksom. Varför var det så himla modernt för några år sedan med att det så här skulle vara hål i allt? Liksom här, hela armen här, hela här. Nu ser man inte det så bra. Så jävla fult. Och så du vet att det är väldigt blött här ute. Jag tror inte riktigt att vi går runt där. Alltså Siri är så rolig, för hon ska alltid ut här när det här är liksom jätteblött. Och så sitter hon så där med tassen
liksom, och försöker slå av sig det blöta och undrar varför hon är blöt. Men allting är liksom vattentäckt. Detta är vår så här, medicinlåda som just nu är kaos. Jag tänkte organisera den för att jag har köpt bara så här värktabletter. Så jag behöver sortera in dem så att de får plats. Jag vet inte varför, men jag fick jättemånga frågor om vad jag pluggar. Och jag tyckte det var jättekonstigt för att jag lägger aldrig upp någonting och som liksom är så här skolrelaterat. Så jag fattar ingenting. För att jag tycker det är väldigt tydligt att jag inte studerar någonting. Det var jättemånga som hade fått för sig det. Varför är här så här kockgrej här i? Men en av frågorna var också, minns att du börjar plugga? Är det något du vill fortsätta med? Och det stämmer. Nej, absolut inte. Jag vill inte plugga, jag kommer inte börja plugga. Det kommer aldrig hända. Man blir ju liksom smartare och visare med åren. Det jag har lärt mig är ju att studera är ingenting för mig. Jag har aldrig någonsin trivts i skolan. Alltså jag har hatat att gå i skolan sedan jag började förskoleklass. Jag trivs inte i den miljön. Det är absolut ingenting för mig. Det finns liksom inget annat ställe där jag känner mig så korkad och missplacerad. Det är någonting som jag har gett upp på. Jag vet att jag kommer aldrig någonsin klara av att plugga. Jag hade aldrig kunnat utföra någon utbildning. Min hjärna är inte gjord på det sättet som vår skola är uppbyggd på. Jag vet liksom att jag är inte dum, jag är inte korkad. Jag är smart, jag kan lära mig saker, jag kan tänka nyanserat och komplext och kan lära mig i princip vad som helst, men inte på det sättet som man lär sig i skolan tyvärr. Det kommer aldrig vara någonting för mig och jag kommer aldrig få någonting ut av det. Det som jag liksom så här känner att jag vill göra i livet, det är ingenting som man kan plugga till ändå. Så vad har jag där att göra? Alltså möjligtvis att jag typ skulle få för mig att läsa någon typ praktisk kurs eller någonting. Men jag vet inte ens om man skulle räkna in det som att plugga. Nej, det kommer inte hända. Jag har gått i grundskola. Det var inte någonting för mig. Jag har gått i gymnasiet. Det var ingenting för mig. Jag har testat på flera olika utbildningar. Det var inte för mig. Jag är liksom tillräckligt gammal nu för att inse att det är inte gjort för mig och min hjärna. Och jag klarar mig bra här i livet ändå. Man behöver liksom inte leva sitt liv precis som alla andra, utan det finns andra vägar att ta. Alltså jag insåg nu att det kanske inte var så trevligt att lyssna på vår diskmaskin som låter här i bakgrunden. Sorry för dig. Det är någonting jättejobbigt som låter den i också. Alltså Sebbe har lagt i grejerna jättekonstigt. Kolla så fint det blev. Jag håller på att så här, bara plocka undan lite, bland annat här på bordet. Dagens lunch, lasagnerester. Har Sebbe alltid stöttat dig i att enbart ha sociala medier som inkomst eller har han varit emot? Jag ska bara ta en liten tugga här, jag är fan skithungrig.
Sebbe stöttar mig alltid i allting. Han är typ i princip alltid på min sida. Och han är mitt största fan. Jag hade aldrig någonsin vågat eller tagit ett sånt steg på egen hand om inte han liksom hade föreslagit det. Jag har liksom inte självförtroendet till att göra någonting sånt. Och jag, ja, alltså nej, jag hade aldrig kunnat göra det på egen hand. Så det har liksom alltid varit han som har stöttat mig och liksom, han är alltid den som så här pushar mig till att liksom fortsätta när jag känner att nej, men det här kanske inte var en bra idé. Jag vill göra något annat. Och jag känner mig liksom misslyckad eller liknande, så är det alltid han som pushar mig och alltid försöker liksom så här lägga fram alla de positiva sakerna och ja, ta fram all positiv statistik och säga till mig att han tycker att jag är duktig och liknande. Så han är alltid ett stöd och jag hade liksom inte gjort det här på heltid om inte Sebbe hade funnits. Det där ljudet lät jättekonstigt. Hejdå! Du är så skitig på nosen. Vad har du gjort där, Siri? Vad har du gjort på din lilla nos? Din lilla nos! Sirin! Mjau, mjau, mjau! Mjau, mjau, mjau! Och här kommer nästa. Här kommer nästa. Nästa barn. Jag får inte lov att äta. Nej. Jag måste klappa misar. Usch, nu sätter du klorna i mig, Sanna. Snälla, gör inte det. Tips på bra böcker. Just nu så håller jag på att läsa sista brevet till Sverige. Och det här är sista boken i Utvandrarserien. Siri? Nej. Siri plockade ut en bok som hon ville tipsa om. Bestäm dig. Vetenskapen om hur du fattar bättre beslut. Den tog hon ut ur skåpet. Hon är så jävla konstig. Men alltså jag älskar den här serien. Jag tycker alla böcker är skitbra. Rekommenderar att läsa. Det handlar ju om svenskar som utvandrar till USA. Så får man vara med under hela resan. Och jag tycker det är väldigt intressant. Jag tycker böckerna är skitbra. Så de hade jag absolut rekommenderat. En annan bok som jag har läst för inte så jättelänge sedan. Som jag också tyckte var jättebra. Det är Där kräftorna hungrar. Den här... Ja, alltså den har allt. Den är spännande, gripande, den är sorglig. Alltså så här, det går typ inte att lägga den ifrån sig. Jag tycker den här är jättebra. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga att den, alltså vad den handlar om utan att spoila grejer. Jag kan visa alla mina böcker. Alltså jag har många så här böcker som jag typ älskade när jag läste dem. Men jag vet inte riktigt om jag hade tyckt de var så bra idag. Så här har vi alla våra böcker. Jag har ju tänkt att jag ska bygga en bokhylla senare. Så jag bara så här försökt ställa dem så att de tar så lite plats som möjligt. Så att jag ska få plats med mer grejer här. Jag ska lägga tillbaka denna. Den här låg faktiskt här. Och den här får inte riktigt plats. Så den ligger bara här. Och den håller jag på att läsa, så den ska inte ens vara i skåpet. Men här på första hyllan så har vi utbudet här. De här två böckerna här är nya, så de har jag inte läst än. Så de kan jag inte säga någonting med. Men de här älskade jag. Hungerspelen, böckerna.
De är skitbra. Och de är mycket bättre än filmerna också. Filmerna är bra, men böckerna är ännu bättre. Så de skulle jag absolut rekommendera. Och jag tror också att om jag hade läst dem nu. Det är jättemånga år sedan jag läste dem här. Men om jag hade läst dem nu så tror jag att jag hade älskat dem. Sen de här böckerna älskade jag också när jag läste dem. Det är också jättemånga år sedan jag läste dem. Men de här cirkelböckerna. Det finns även som en film. Men det handlar typ om några tjejer som är häxor. Och så behöver de typ bli vänner. Och egentligen så är de inte det från början. Men de behöver bli det för att de behöver samarbeta. Och de tyckte jag var skitbra när jag väl läste dem. Det var mer typ så här tonårsböcker egentligen. Och sen om vi fortsätter på det här spåret med böcker som jag tyckte var jättebra när jag var mycket, mycket yngre. Alla de här. Alltså jag läste nog första. Den första boken jag läste var nog. Jag tror fan det var Syskonkärlek. Och det är lite sjukt att jag läste den när jag var typ 11 år gammal. För att det är syskon som ligger med varandra. Incest. Bra start på livet när man är 11. Men jag tyckte det var jättebra. Och jag älskade alla hennes böcker. Jag har läst alla de här typ så här från att jag var 11 år tills jag kanske var typ så här 16. Och jag har läst alla de här flera gånger. Och jag älskade de här böckerna. Men jag tror nog kanske inte att jag hade så här uppskattat dem lika mycket idag. I vuxen ålder. För att de är fan ganska sjuka. Jag har alla böckerna förutom en, för att jag tror att den är ute på lite villofägar. Harry Potter tycker jag inte om. Det här är Sebbes böcker. Sen allt här nere är typ bara så här kurslitteratur från när Sebbe har pluggat. Det var där Siri plockade ut den här boken. Men det är typ så här vad jag kan rekommendera av böckerna som jag har. Jag läste så extremt mycket när jag var yngre. Och jag lånade böcker på biblioteket hela tiden. Typ där runt när jag var 12 så var jag fram på biblioteket typ en gång i veckan. Och lånade böcker och läste jättemycket. Så jag har läst väldigt mycket böcker. Och i den åldern så älskade jag så här tonårsdrama, kärleksdramaböcker. Så det har jag läst väldigt mycket av. Och sen så läste jag även massa annat liksom. Så jag läste väldigt mycket. Men sen hade jag ett sånt här jättestort uppehåll. Alltså typ när jag var typ 16 någonting så slutade jag typ läsa. Och sen läste jag i princip ingenting där. Emellan, alltså från typ 16 tills nu, när jag är 26. Så jag börjat, det är fan 10 år som jag typ inte läste någon bok överhuvudtaget. Men nu har jag börjat igen. Och alltså jag älskar att läsa. Jag älskar att liksom så här bara hamna i en berättelse och liksom vara fast i den. Och ja, men min grej har varit det att jag har haft svårt att hitta tiden till att läsa. För att jag hatar ljudböcker. Så det är absolut ingenting för mig. Så jag behöver liksom läsa en bok. Och det som är jobbigt med att läsa en bok är ju att man kan inte göra något annat under tiden. Man kan liksom inte så här se på tv och läsa en bok. Man kan inte laga mat och läsa en bok. Man kan inte jobba och läsa en bok. Det är väldigt svårt att så här multitaska med en bok. Men det är bra för mig för att jag behöver sluta multitaska. Jag behöver lära mig att ta det lugnt. Och jag behöver ha tider på dygnet där jag bara slappnar av. Och bara fokuserar på en endaste grej. För att jag spenderar så mycket tid på att göra 15 miljoner saker samtidigt. Och jag är alltid jättestressad och stressar runt och har 15 miljoner grejer för mig. Så jag behöver ha en tid på dygnet där jag slappnar av och bara fokuserar på en endaste grej. Och alltså bara av den här lilla tiden som jag har läst nu så har jag också så här märkt hur mycket bättre min hjärna fungerar. Jag läser snabbare, jag har lättare för att formulera meningar. Jag har lite svårt för det.
att så här, prata bra. Och jag tycker att det blir lättare när man läser, för att då blir man också mer så här van vid meningsuppbyggnad. Och jag tycker också det är lättare att stava, för att jag så här dagligen ser ord och hur de stavas, så blir det lättare när jag ska skriva grejer. Och samma sak där, det blir lättare att formulera mig i text. Det är lättare med meningsuppbyggnad. Jag tycker att jag har tappat allt sånt här jättemycket när jag inte har läst. Och jag känner att det börjar komma tillbaka lite. Jag har liksom så här i grund och botten svårt för sådana saker. Så jag känner det att min hjärna behöver liksom så här öva på det dagligen för att jag ska kunna hålla det uppe. Så ja, jag ska läsa. Jag har flera böcker som jag vill läsa, och sen så vill jag också väldigt gärna börja läsa annat än skönlitteratur. Jag har några böcker på min önskelista. Men vi får se. Jag läser ju snabbt, så jag hinner gå igenom många böcker på kort tid. Så ja, vi får se vad jag läser i framtiden. Men så fort jag läser en bok och den har varit bra, så kommer jag liksom dela med mig av den och tips om den i så fall. Kan du inte berätta om dina renoveringsplaner? Och jo, det kan jag göra. Jag tänker jag kan typ så här bara gå igenom hela lägenheten och bara så här peka på alla ställen där jag har tänkt att jag ska göra någonting. Här ska jag måla väggarna vita. Och jag ska bygga en bokhylla här, så att det blir en liten mysig läshörna här. Här ska jag måla väggen vit. Där uppe så ska jag sätta upp hyllan och den här grejen som står här. Här ska jag också måla väggarna helt vita. Och sen så ska jag ta bort skrivbordet, sätta hit ett annat skrivbord. Jag ska fixa om skåpet. Jag ska sätta dit fler såna här insatser hela vägen här. Här ska organiseras. Här på baksidan ska jag bygga fast en baksida och liksom göra den fin med typ lite listor och så här, så att det ser ut som att det är en vägg. Här ska det också målas till helt vita väggar. Hej! Hej fina misen! Isen! Isen! Åh, vad skönt! Åh, vad skönt! Här ska jag också måla. Den här väggen ska bli vit. Här ska upp en spegel. Här ska vi ha ett skåp, så vi ska ha allt det här i. Den här ska tas ner. Och så ska det målas där också. Nu kommer vi in i vårt sovrum, och här är typ det värsta rummet. Här är så starkt. Här ska jag sätta upp spegel, så här ljus runt spegeln. Och mitt sminkbord ska vara där. Den här väggen ska målas vit. Här ska organiseras. Här ska också organiseras, och ja, det ska bli fint här någon gång. Jag ska även göra om lite så här uppe på den här grejen senare. Sen här inne så har vi väl tänkt fixa lite här också, göra om lite med förvaring och så. Jag ska ha mitt andra skrivbord här inne istället. Vi ska typ göra lite fint med så här Sebbes alla grejer och hans tavlor och sånt där. Eventuellt måla väggarna här inne vita också, om vi orkar. Ja, lite så små saker och göra det lite mysigare här inne. Vill du berätta för vloggen hur det går för dig på WoW? Det går jättebra för mig på WoW. Jag har 4 level 80 sen. Oj. Det är söndag och så spelar det ute sen fredag natt. Mm. Jag vet inte hur det känns att hålla gräs. Nej. Och ska du visa din gubbe som ser ut som ja, jag? Ja, kolla. Där är Tova. Ja. Den heter Tiva med. Där är jag. Sånt svärd har jag i verkligheten också. Men det är alla planer. Det kommer successivt göras här hemma. Lite efterhand. Nästa projekt blir ju min kontorsdel som jag ska fixa med. Så det kommer ni få se ganska omgående. Men det är ganska mycket som ska göras. Och ja, det kommer att ta tid. Så ni får se fram emot massa renoverings- och inredningskontent här på kanalen. Nästa vecka är planerad.
Jag är även up to date med alla böckerna som jag har läst. Jag har en sån här liten tracker i min junk journal där jag fyller i betyg på böckerna. Och jag hade inte fyllt i de här två. Och snart kommer jag kunna fylla i den här. Jag har faktiskt tänkt att jag ska köpa en annan anteckningsbok. Bara någon random. Som typ har samma storlek som en pocketbok. Det behöver inte vara någon jättespeciell. Den här har jag ju köpt en så här lite dyrare. För att jag vill ha tjockare papper. Så att inte tuschpennor och sånt här blöder igenom. Men till den här andra så behöver jag inte ha något speciellt. För att jag tänker att jag bara ska ha en bok där jag håller reda på böcker jag läst. Så jag ska göra samma sak i den med att jag skriver ut bilder på böcker. Och så bara jag så här fyller i hur många stjärnor jag ger dem. Och så tänker jag att jag ska ha den boken ståendes bland mina böcker. Och så är allt samlat där. För att jag kände typ så här. Jag gillar den här sidan jag gjorde. Men det blir typ stökigt i min junk journal. Och jag vill kunna ha en separat bok. Bara som står med böckerna. Så att om jag typ går igenom mina böcker. Och jag inte har någonting att läsa. Jag skulle vilja läsa om någon bok. Så kan jag bara kolla i min anteckningsbok på vad jag har tyckt om böckerna. Och så kan jag välja en som jag vet att jag har gett bra betyg. Vilka är dina bästa loppisfynd? Och vad ska man tänka på när man går på loppis? Mitt absoluta bästa tips är ju att gå ofta. Om ni har någon liksom loppis eller second hand butik ganska nära er, att vara ofta. Och kolla på utbudet. För att det är ju lite så. Man ska ju ha tur när man hittar grejer. Det är väldigt ofta som jag är i en second hand butik och kollar som jag inte hittar ett skit. Jag har haft jättemycket otur de senaste gångerna och inte hittat någonting. Och ett annat tips som jag också har, det är att ha en lista. Jag har en lista på min mobil där jag har skrivit upp saker som jag vet att jag är ute efter. Så jag har typ bland annat läkrukor. Jag, vad fan har jag med där? Ett skåp till hallen. Tyg av olika slag. Så att jag vet att det är det jag letar efter. Och sen också så här när man går runt i på loppisen eller second hand butiken. Att så här tänka. Är det här någonting jag verkligen vill ha? Det är många gånger så här som jag kan hitta saker som jag tycker är snygga och bara åh. Men jag har ingen användning för det och då är det inte lönt att jag köper det. Och sen när det kommer till mina bästa fynd. Jag ska visa er. Självklart den här byrån. Alltså den är ju så jävla snygg. Jag älskar den här. Det är en av mina bästa fynd. Sen så har vi bland annat den här lerkrukan. Jag älskar ju såna här lerkrukor. Jättesnygg. Jag har flera tavlor som jag har hittat second hand. Den här tycker jag är jättesnygg. Jag tycker om den här. Och den här är också ett motiv från Helsingborg. Den här tycker jag är jättefin. Den här som hänger här älskar jag också jättemycket. Och den här har jag gjort om lite för tavelramen var typ så här rödbrun och jag tyckte inte det var så snyggt så jag slipade den och sen så betsade jag den i en typ vit bets. Typ majoriteten av grejerna som vi har är ju typ köpta second hand. Jag försöker att köpa så mycket som möjligt second hand. Och just det, där har vi också. Det här skåpet här är också köpt på en loppis. Jag älskar det jättemycket. Och den här krukan är också skitsnygg. Som sagt, jag har jättemycket grejer. Och sen en del grejer också som jag vet så här att jag tycker om väldigt mycket. Har jag inte uppe just nu för att eftersom vi flyttade ganska nyligen. Och här inte riktigt är färdigt. Så har jag inte så här tagit upp alla grejer. Utan jag har typ så här satt in det i skåpet här och så här. För att jag ska plocka fram den här. Jag, alltså så här, efterhand när jag har fixat i rummet. Typ jag tycker inte det är lönt att så här dekorera i sovrummet när det ser ut som det gör. Och det inte är färdigt utan det vill jag hellre göra i efterhand när det är klart. Och det är liksom så här flera områden här i vardagsrummet också som liksom kommer få mer saker. Jag har också massa typ så här porslin och sånt. Typ allt porslinet som jag köpte inför vårt bröllop tycker jag är jättefint och jag älskar att ta fram det när vi typ ska fika och sånt här eller om vi har folk över. Ja,
Så jag har väldigt många favoriter. Vad tar de på? Vad sa du? De var våra. De tror väl att de ska få någonting. Du kanske kan ge dem lite godis. Kolla här vilken festmåltid. Tyvärr brände jag alla mina såna här vegoschnitzlar. Men så kan det gå. Vi har lite potatisgratäng, så bara kyckling. Vi har gjort en god sallad. Vi har rödvinsås. Skål. Skål. Vi hade kunnat flytta bordet. Längre nedåt. Ja. Jag sa att vi kollar upp tvn här. Ja, precis. Du tänker vi gör det nu då? Ja. Typ hit här. Ja. Maten var så himla god. Alltså salladen var skitgod. Vi hade i så här böngroddar. Och det var jättegott. Nu har jag typ matkoma. Ska vi köra en till fråga. Vad har ni för mat? Budget. Har du några bra spartips? Vår matbudget ligger väl typ på så här 3 000-4 000 i månaden. Och det är liksom inräknat utemat. Och det skiljer sig liksom så här lite månad till månad hur mycket vi spenderar. Men mina spartips är i alla fall att köra storkok och göra matlådor av storkoket. Och äta liksom samma maträtt. Flera dagar i rad. Det är liksom den enda anledningen till att vi kan komma undan relativt billigt med vår mat. Det är att vi gör på det sättet. Vi hade haft liksom matutgifter på typ 10 000 i månaden om vi skulle äta olika maträtter dagligen. Det hade inte fungerat. Så det är väl typ mitt bästa spartips faktiskt. Dagen idag är väldigt lugn. Det är söndag. Jag försöker mest bara så att ta det lugnt och vila. För att nästa vecka ska jag göra sjukt mycket saker. Så jag behöver verkligen vila upp mig inför det. Så det är mest bara så här chill. För mig. Jag tror jag ska passa på att läsa lite till i boken. Hur går det med alla dina virkningsprojekt? Snälla visa. Självklart så kan jag visa allting som jag håller på med. Jag har typ allt här. Jag har den här. Där jag håller på med det här garnet. Och jag har kommit så här långt. Det här ska bli en tröja. Jag har inte virkat jättemycket på denna. Alltså jag har inte varit så här jättevirksugen på senaste. Om jag har virkat så har jag virkat på min temperaturfilt. Och jag har inte gjort så jättemycket mer. Så den står ganska still. Sen har vi ett annat projekt som jag så här mest typ har tröttnat på totalt. Som inte känns så jättekul. Och det är den här korgen. Där jag så här har virkat och så har jag jeans från gamla jeansbyxor. Och så här långt har jag kommit. Den står ganska still för att jag vet inte ens om jag vill göra färdigt den. Jag känner mig inte så jättenöjd med den. Så jag bara så här, jag har den lite på paus för jag vet inte om jag vill fortsätta. Eller om jag bara så här vill typ skrota hela projektet för att det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Sen så har vi ju självklart min temperaturfilt. Och den ser ut så här just nu. Svårt att hålla upp den. Men, ja, här är den. Sen så har jag en till filt som jag började på för jättelänge sedan. Som var mitt så här absolut första virkningsprojekt. Alltså jag vet inte riktigt hur jag vill göra med den. Jag har inte bestämt mig hur jag ska göra typ med baksidan. Jag har lagt den helt på vilopaus fram tills jag så här känner att jag verkligen har kommit fram till 100% vad jag vill göra med den. För jag är lite så här, om jag ska sätta typ något tyg på baksidan. Eller om jag ska... Alltså jag vet inte. Jag har inte bestämt mig.
Så jag avvaktar med den. Den står helt på vilopaus. Vi får se. Jag vill heller inte så här göra några förhastade slutsatser och ta något beslut som jag kommer ångra sen. Jag vill ju faktiskt bli nöjd med det jag gör. Och det är de projekten jag har igång. Sen så gör jag inget mer, utan det är de... Vad blir det? 1, 2, 3, 4. Klockan har hunnit bli 7. Men det känns som klockan är typ så här 10 på kvällen. Jag är jättetrött. Så vi kör bloggens sista fråga. Vill du ha barn? Under dagarna när jag gör saker så tänker jag aldrig någonsin. Gud vad kul det hade varit med ett barn just nu. Det händer aldrig. Men det jag vanligtvis brukar tänka är att fy fan vad skönt att jag inte har ett barn just nu. Och desto fler år som går och ju äldre jag blir så blir jag bara mer säker på att jag aldrig någonsin vill ha några barn. Så nej. Det vill jag icke. Och det får faktiskt vara slutet på den här vloggen. Ni får ha det jättebra, så ses vi i nästa. Hejdå!